Riverside, motherfucker. Välkommen tillbaka till en video på kanalen. Idag är det dags för en fet jävla squad builder. Det är alla BPL squad builder challenge kort som man kan få tag på. Och det är liksom Hazard, det är Son, det är Sterling, Payet, det är Garrett Barry liksom. Riktigt sjuka kort. Jag vet inte om det är jag som är den enda i svenska community som har tag i alla dessa kort. Men jag har alla skålbilder i kärnskort i min klubb. Jag kommer fixa alla som kommer komma ut oavsett vad det kostar. Just nu när jag spelar in det här så håller jag på att jobba med Lacazettes kort. Och det är det sista, sen har jag allihopa. Men idag så är det skådbilder med alla från BPL. Så det är alltså inte fullt med skådbilder i kärnskort, utan vi har en backlinje plus en mittfältare som inte är skådbilder i kärnskort. Så smash den like up om ni vill se en till skådbilder med alla specialkort. Och så kör match kanske i weekendligan eller något sånt där. Och så ska vi se hur det går. För det finns typ inga backar och sånt där. Så kommentera nedanför om ni vill se det och likea gärna videon. Men ni undrar säkert, hur ser laget ut? Och här har ni det. Det är 4-3-2-1. Ni ser att det är Hazard, det är Son, det är Sterling, det är Payet och det är Barry som är jävligt färgstark i detta lag. Men det är inte bara dem, utan vi har kungen De Bruyne som höger centrumid. Sen har vi Clichy, vi har Kurt Schumann, vi har Cabasele, vi har Coleman och vi har Butland. Backlinjen är billig och riktiga bis. Så har inga coins, köp den här backlinjen, för den här backlinjen är riktigt jävla bra. Men jag får frågan väldigt många gånger när jag streamar, vad kostar Hazard att göra? Så ni ser, jag spelar 41 matcher med honom hela weekend liksom. Och han är inte så jättebra. Folk frågar, är han värd och sånt där? Är han värd, är han inte värd? Det är en tolkningsfråga. Vad tycker du är värt, vad jag tycker är värt? Det är helt olika liksom. Men Hazard kostar mig ungefär 450k att göra. Man fick ganska sjuka packs när man gjorde honom. Så jag fick tillbaka 100k faktiskt. Så Hazard kostar mig totalt 350k att göra. Eftersom jag fick tillbaka på packen. Son kommer jag inte riktigt ihåg. Men han var ganska billig, för jag hade många sydkoreaner i min klubb. Sterling kostar vi typ 150-200k att göra och sånt där. Jag gjorde dem alltså på den dagen och kom ut liksom. Garrett Barry var otroligt billig, kostade typ 20-30k. Jätte billig. Och Payet, han kostar mig säkert 300k att göra. Så de kostar ganska mycket, de högt ratade. Men jag tycker lätt att det är värt. Vi ser på bänken, här har jag massa andra kort. Det är alla andra kort förutom Lacazette som håller på att jobba på just nu. Så Johansson, Jensen, ja men ni ser alla dessa spelare. Ni har alla i klubben, vilket är sjukt jävla nice. Men idag ska vi testa detta laget. Hur presterar laget? Hur presterar de här korten som jag har investerat mycket coins i? Men det är det vi ska ta reda på. Så nu kör vi en divisionsmatch eller två, så kollar vi hur laget kommer att prestera. Kom igen nu, vad är det för motstånd som vi ska få krossa? Ja men vad, den här killen kommer ju bara gå ner i divisionen. Vad fan. Kolla nu när han kommer pausa. Han pausar och han lämnar. Det är division 4. Och han ska rasa ner i divisioner. Kolla! Låt göra ett mål så jag får 3 poäng. Nu så. Det är nu vi ska se vilken lag vi ska krossa. Vad är det för lag? Alrighty. Det är Ciro López, Zarate, Bacca, Banega, Alan Cuadrado. Ganska billigt Ciro lag. Men Ciro har allt giftiga. Men vi håller en vass från trio. Ej, kom igen nu. Hazard. Hazard. Skjut bara. Åh, det är turen av Son. Sätter 1-0. Det är debuten för Son. Jag har aldrig kört med tidigare. Han sätter 1-0 ganska tidigt. Kom igen. Och där. Son. Är det 2 mål i första halvlek? Son. Han gör 2-0. Han är ju riktigt vass. Ska man bygga en riktigt fet skål med honom eller? Men Son. 2-0. Nej. Det är inte bra. Det är inte bra. Åh, stolpen. Åh. Kom igen. No. Hur kan det inte bli mål? Hur kan det inte bli mål? Oh, första halvlek, 2 snabba kastar av Son. Sen har killen jag möter haft väldigt många lägen. Ni såg det där målsregnen, han missade sjukt mycket. Och därefter så har han haft lite fler lägen. Men det är väldigt jämnt, jag leder med 2-0. Jag kan få i flera kassar. Jag måste bara koncentrera mig mer och stänga lite, steppa igen i försvaret. Nej. Cuadrado. Åh, oh, det är 2-1. Riktigt snyggt, han har typ lagt in en annan växel nu och verkligen levererar alltså. 2-1. Här har Kevin De Bruyne. Avslutar vi och vi har 3-1. Det är kungen Kevin De Bruyne som sätter dit han. Darling. De Bruyne här då. De Bruyne. Passa in något. Son gör hattrick. Kevin De Bruyne assist. Vi levererar. Vi slaktar. Och Son med Sterling. Alltså han är så jävla snabb, Sterling. 95 i pace. För inlägget kollar vi här. Son. Har vi Son? Son med en bissa. 5-1! Vilken jävla kasse! 5-1! Son med 4 mål i debuten! What the fuck!
Och där är Rage Quit i 79 minuten. Son med 10,0. Och han har 4 mål. Och Sterling fick 2 assist i matchen. Men det var även De Bruyne med 1 mål också. Men Son, 4 mål. Snack om att han tog över hela showen alltså. Motståndare nummer 2. Och han för lag, kan vi se om Son briljerar mot detta Bundesliga lag med Gomez, Draxler, Kyrle, Bellarabi. Gomez kommer bli väldigt farlig på huvudet, men Son kommer säkert briljera den här gången också. Kom igen, Son, kontra nu. Jag har typ inte haft någonting i den här matchen. Kontra med ett inlägg på Son. Son, Son, fan. Nu då Son. Jag har första kassen. Nej, Färma. Sterling. Åh, straff då man. Straff. Ja då, det är straff i 21 minuten. Fy fan vad fint. Vi tar den här med Eden Hazard, kapten i laget. Kom igen nu. Vart sätter du den? Vi sätter den i vänster. Åh, räddar den. Fan. Sådär ja. Sterling. Ta finessen ut målvakten. Fan. Nej. Ej. Skjut. Fy fan vad tur. 1-0. Det är Gareth Barry som fixar målet. Turligt nog. Och så fast det Son. Och det är 1-0. Ooh, första halvlek. Vi leder med 1-0. Det är Son med kassen. Vi ser. Han har sjukt mycket boll. Han har väldigt få lägen. Men jag har fler lägen. Jag har missat en straff. Och det är jag som förtjänar 1-0. Och hoppas jag kan klämma in en eller två till. Men just Son, det har varit jävligt kul. Så ja, Son här ute. Perfekt Son. Så jävla fint. Hitta Hazard. Men det är offside. Snyggt lirat, men det är offside. Kom igen. Åh, han sticker iväg. Så jävla perfekt här. Kom igen. Passar vi över? Nej. Oj. Vi vinner matchen med 1-0. Jävligt turligt mål av mig. Men jag hade väldigt många lägen som jag kunde ha suttit. Men det är Son igen som är man of the match. Jag märker jag steppar upp laget och presterar 8,5. Och han är man of the match. I alla fall, jag hoppas att ni diggar den här videon. Jag tycker den var sjukt rolig att spela in faktiskt. För det är en ny squad som jag har testat riktigt. Och Son, vilken stjärna, vilken bra lirare han är som forward. Son kommer definitivt att testa. Har ni honom i klubben, släng in han som striker. Han är riktigt, riktigt bra. Så återigen, vill ni se mer squad, vill ni se. Jag har det med squad, vill ni känna kortet. Så smasha like-knappen. Jag vill gärna veta det. Och sen ska ni inte glömma bort att följa mig på Instagram, Twitter, Snapchat och sånt där. Alla länkar finns i beskrivningen. Mitt mål för 2016 med totala subs var 25 000. Och jag sa det, innan, om vi når det innan 2 januari så kommer jag ge bort ett Xbox One till en utav er. Så vi är typ ungefär 6-500 subs ifrån 25 000. Så det hade varit sjukt kul om du subbade, du som inte gör det. För det är väldigt många som kollar på mina videos som inte har subbat. Så gör gärna det, så är du med på giveaway sen om vi når det innan 2 januari. Så i alla fall, subba om ni inte gör det. Och yes, ni får det så bra. Så hörs vi sen. Hej!